ska vi göra tre stycken manna var. Så kommer vi på den här positionen. Kika. Hålla nu 5 sekunder. Långsamt ner igen och var försiktiga. I en sån bara ont. Då passar vi där istället. Tre stycken manna var. Samma sak där. 5 sekunder gånger 3. Så är det antingen studerat, delat som man gjorde nu, eller samma. Efter 5 tryck. Och så försöker vi att jobba så mycket som möjligt själva där. Och sen tillbaka. 3 stycken var där. Så mycket som möjligt själva. Nu passar det in. Så är det nära lugn först. Fram balans. Och nu är det högt. Tänk till. Ta mer höften. Hälarna och höft så att vi är så raka som möjligt och inte faller igenom. Stig först. Byt. Långsamt ner. Och byt. Och hela tiden knän och tår och visa position. Hit och hälsa. 5 stycken.